Tjenare, Stefan här. I den här filmen så ska vi byta traktorsits. Och det här är en film som jag har producerat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och traktorn vi ska arbeta på, det är den här BM 800 ifrån 1968. Och många gånger då man gör såna här filmer, då pratar man i början och berättar hur man ska lägga upp arbete som. Och vi tar det här först och sen tittar vi på det och så vidare. Men jag menar, nu. Det är ju bara att riva löst den gamla stolen för att kunna montera dit den nya. Svårare än så är det inte. Och vi börjar den monteringen nu på en gång. Ja, en sån här gång så är man lite extra glad att man har plockat bort dörrarna på traktorn. Så man kommer åt med någon ordning. Så där. Den här sitsen, den har nu gjort sin sista resa i den här traktorn. Och vad gör man då med en begagnad sits? Ja, personligen så brukar jag snickra ihop en kälke. Och nu så är det dags att öppna försändelsen. Så ska jag visa den nya sitsen som vi ska montera. Här har vi en universal sits. Och det här är bara en av flera olika modeller. Och på olsonparts.com så kan du just hitta olika modeller och utföranden. Och jag är ganska säker att du hittar en sits som passar just din traktor. Och att montera en sån här, det är ju inte svårt. Och det jag gjorde nu när ni inte såg, det var att jag bar in underredet i traktorn innan jag skruvade dit sits och rygg. För då är det lättare att mäta ut och märka. Så nu ska det borras några hål och så ska jag göra en plåt och svetsa fast också. Vi börjar med att skruva fast sitsen och ryggen. Och sen går vi och tillverkar järnen, svetsa fast det. Och sen är det till att montera.
Nu är alla hålen färdigborrad. Och den här magneten använder jag när jag ska sätta dit den här plåten. Och den är heller inte dum att suga upp spån med, så man slipper borra spån i hytten. Och när man ska svetsa på en maskin så måste man tänka på det här. Att man bryter strömmen. Att man plockar ur lättantändliga saker ur hytten. Och att man plockar fram brandsläckare. Så nu kör vi. Sådär. Nu ska vi bara på med lite färg. Och sedan monterar vi sitsen. Nu är sitsen färdigmonterad. Och svårare än så här är det inte. Just den här modellen, 4 skruv, så sitter det som berge. Och man måste ju se till då att det man har under sitsen verkligen sitter fast. Om man behöver lägga dit en plåt, något vinkeljärn, vad det kan vara, att det sitter ordentligt fast. För ni vet, om man kör i någon rejäl grop eller något annat så det slår ordentligt, då blir det stora krafter där nere. Så sätt fast stolsfäste ordentligt. Så ska jag säga. Och med det sagt så ska vi väl provsitta. Och det finns ju då även justermöjligheter på en sån här. Hur känns då den nya traktorsitsen? Ja, men den känns bra. Men jag sitter ju lite långt fram. Och då gör vi så här. Mycket bättre. Men jag sitter ju lite långt ner också. Då gör man så här. Att man skruvar på ratten här bak. Så spänner vi åt lite. Jag kanske helt enkelt är för tung. Nej, det handlar inte om det. Det handlar om att de här sitsarna är anpassad för olika storlekar på förare. Och nu tror jag att jag har hittat min inställning. Vad säger ni? Ska vi provköra lite? Det tycker jag med. Ja, jag måste ju slå på huvudströmmen först. Innan jag nu berättar hur det känns att sitta i den nya sitsen under färd, så ska jag släcka nyfikenheten hos många av er. Varför i hela friden sitter det en postlåda i traktorhytten? Ja, det är nämligen så här. Att i fjol under skörd så hade vi bråttom och skulle ut med traktorn och köra. Och vi behövde ju någonstans att ha, ni vet, knivar, verktyg, trasor och annat. Och den närmsta som fanns till hands, det var den här postlådan. Och därför skruvar vi fast den, och den har blivit kvar. Och i den så hittar vi allt möjligt. Olja, trasor, verktyg, reservdelar,
och säkert en massa mer. Och nu, hur kändes sitsen? Jo, men det kändes bra. Och så är det ju bra, tycker jag, när den är i det här materialet, att det är lätt att torka av. Det där är ju en smaksak. Och jag önskar er all lycka med er nya sits. Dels att montera den och sen att använda den. Och den kommer ni ha glädje av i många år framöver. Och det här var allt för den här gången. Vi ses i en annan film. Ha det bra så länge. Hej med er.